Ja, det Hallå, känner Kano. jag. Kan någon Hörru! tynga in? Nej, det kommer Jorin. Va? Nej. Nej. Ey, får jag fråga dig? Alltså jag lovar dig. Du snackar som Kenning. Jag lovar dig, ingen kan se eld mot invandrare. Jag lovar dig, jag lovar dig. Vad lovar du mig? Jag lovar dig lika kaxig mot invandrare. Fy fan vad jag hatar sådana där. Fy fan alltså. Jag bannar igen eller? Nej, Kev, vad fan har du admin för? Vad i helvete? Han är min nya right man, han är challenge höger. Du är fan dum i huvudet, Ludder. Vi fan, jag trodde du älskar mig. Jag trodde, ja. Nej. Kevin. Ja. Joel, gå och grunka lite, tycker jag faktiskt. Men jag trodde faktiskt allvarligt. Joel, gå och grunka. Det låter också som på. Gå och grunka. Så tyst med det. Gå och grunka. Hörde allting du sa? Så tyst med dig. Åh, jag tror han är 10. Åh, åh. Tig kvinna. Ja. Oh, that is onward lesson. Han är verkligen en woken halv, känns det som alltså. Nej, han är P12, det är lugnt, låt han vara. P12. Och du är svart. Nej. Och du är gul, nej. Och du är invandrare, nej. Och du är svensk, nej. Ja, du ska ut i Sverige, ja. Ja, du kan ju säga ja hur mycket du vill, men du kan inte göra ett skit åt saken. Förutom att whina på TS när du är född som 10-årig. Ja, om 2 år för att bästa, då ska du ut i fula negen. Alltså, ni dumma åsna. SD tänker inte slänga ut någon med svensk pass. Ja, men hade jag varit där, då hade jag slängt ut varenda äckliga ja. Hade du varit där. Ja, jag är nöjd du, med det. Släng ut så mycket neger du kan. Lugna, jag är inte ja, neger, din men dumma åsna. Men lugna dig, alltså, allvarligt. Alltså, är du en sån där fittig jävel som håller på knivhugga folk och skit. Det är klart som fan jag knivhugger folk. Du ser på mitt namn Kenring fattar för en BB-berättelse. Alltså vet du vilken jag skrattar åt när jag dödar din äckliga neger. Alltså fy fan vad jag skrattar va. Så jag bara och pang med blazen i HS och så bara Kenring. Alltså nu börjar jag prata. Så jag har aldrig skrattat så mycket. Hallå, jag hörde att ni fick balle av oss på en jävla CV alltså. Fy fan vad tråkigt. Så hon är våra klar, det förstår jag för vi är så jävla pro. Ja, alla utan dig tyvärr. No offense boy. Ja, no offense. Men alla utan invandrare också är ganska dåliga. Jo, det här är svenska kameraliv, visar inte det spänn. Det är ett syn att inte har kompisar ser ut om att hon sitter ensam. Nej, det är inget dumt, jag menar inget dumt. Själv med jävla 3-5 och försöker supa dig full. Det är skamligt. Det är skamligt. Har jag druckit 3-5? Ja, du har druckit 3-5 hela kvällen. Ja, förlåt. Jag lovar, 7 skott i en digel. Eller en Mosberg. Och du har en VSS eller ADW Magnum. Jag tar dig en VSM. Jag lovar dig, jag tar dig utan problem. Det som det. Exakt. Kan du bög eller vad är det? Nej, du är bög. Oh shit. Bara för att pappa. Bara för att din morsa våldtar dig med en jävla dildo. Det du dricker gör, det är inte min problem. Vad heter 15 år? Eller vänta, vad heter 10-åringen? Joel. Det låter som din mamma är hora och din pappa är bög. Det är ganska långt ifrån, för de är inte skilda som dina äckliga neger. Kolla, din morsa är död för att sprängdes i Afrika. Din farsa, han våldtar på flickor med pengar. Vad har jag sagt till er? Vad har jag sagt till er på Nation Army? Alla har ensamma syn på neger. Joel, din pappa är släkt med din syster. Ah, och din syster är sin tur din mamma. Och mamma är sin tur din faster. Så då blir du kallad The Fantastic Four. Bara för att du... Inavlad hora. Bara för att du har 40 syskon. Alla knullar varandra. Joels nya smeknamn Fantastic Four. Och negers fula namn är som alla negers. Jag ska bryta en grupp av skapen som heter Fantastic Four. Fantastic Four with heart in it, bro. Fantastic invandrare.
Joel, jag säger bara, jag sjunger bara en låt för dig. Jag kommer skratta åt dina 40 syskon som bor i Sverige också, va? Vart har dina 40, vart är dina kusiner? Är de inte och springer efter mammas lilla fula jävla mus, eller? Inga inavlar, eller? Inga fantasy fort medlemmar. Och det är så jävla dåligt, alltså, det är helt sjukt. Okay, du vet att det är bara ni två som skrattar också. Jag skrattar också och typ alla andra också. Typ hela tio skrattar åt dig, men okej. Ja, men jag tycker ganska synd om dig som inte är från Sverige också. Sitter där och skrattar åt andra svennar. Jag tycker det är så jävla synd om dig, hur mobbad du kommer bli de flera dagar fram. Ja, jävlar. Du kommer bli så mobbad. Vad är du då, ni fula invandrare? Hur många F har du då? 42 eller? Du får inte ens ha mer F. Du kan inte svenska. Lär dig prata svenska innan du börjar prata. Håll på käften. Var bara tyst! Kommer inte ta en bärs när jag slår en hjärd i en fula invandrare. Hörru, behöver du pengar? Lunde. Fråga om din morsa om pengarna jag la under hennes kudde. Ja, nej, nu jävlar, den där var bra! Det enda hon ska ge dig var ditt äckla jävla skattbidrag som din morsa får, din fula invandrare. Du inte har lite pengar, ta 50 kronor till donken eller feta regeln. Ge nigga Tysta! Det där låter som Joel.